Throw something. I förra avsnittet avslutade vi vår tid i Portimão Marina och drog vidare för att ankra i Ria de Alvor. Vad är det han pysslar med? It's really fun to see. And inside, how do, it's just a long, I've tried them. How do you make them? You just put salt in the holes. It has to be a specific hole. And they come out. And they come up and then you just pick it. Yeah. And then when you cook them at home? With olive oil, garlic. Okay. Fry them in the pan. Still going down. Yeah, 10 o'clock was the low water. And they're supposed to look like keyholes, right? Not normal holes, keyholes. Yeah. Keyholes? Yeah. Okay. Okay, let's do this. Wrong hole, darling. Keyhole. That's movement. Yeah, that's getting excited. Ooh. Yeah, look at that. Let it come up a little bit more. He was waiting even longer, yeah. Oh, here we go. That's so much easier than that. Yeah. And then you let him squirt. Not on me. Don't squirt on me, please. Put it in the bag. So I think the trick is to find the right hole. Yeah, the keyhole. Oh. I tried, there was one hole, nothing happened. Yes. There's something. No, I got them coming up, but they were going, I couldn't get them. Here it comes. Hello, my friend. One more. Is he strong? That's more like I am. Is he strong? Yes. He's like burning. Was this fun? It's more fun than fishing, right? And here, darling. Den offrar huvudet när stack den ner igen. Ja men den har varit uppe en gång och stuckit ner. Jag har blivit av med några. Kom. Ja men det är kroppen vi vill ha ju. So this is our catch. Yeah. Uh-huh. Och så har vi våra nyplockade razor clams, knivmusslor. Och sen ska vi se tills vi har lite värme här och då ska de på här. Okay, now what time is it? It's 4. Oh, these poor guys. This is the perfect pan for... Jag tror vi kan ha mer av dig alltid. Ja, men då kan du hjälpa mig med det där. Just det. Och vitlöken skulle egentligen inte bli så brun enligt herren på YouTube-kanalen. Då har vi lite regn idag. Det är innedag.
Och nu är vi så här nära stranden som bara finns vid lågvatten. Vi har, vad hade vi nu? 2 meter. Så vi ligger på 0 igen. 0,2 i djup. Men det vänder nu. Så vi kommer bara få mer under källen. Det är högvatten i. Eller i alla fall väldigt nära toppen på högvatten. Vattnet går ända upp till den. Vi ser ingenting av stranden. Bara lite där. Så kan man se skillnaden. Det är inte så mycket. Det kan det vara 2 meter här. Men det är ändå fascinerande. Vi är i lågvatten. Vi låg här ute första natten. Och vattnet är på väg upp nu. Där borta är en farledsmärke. Den ser röd ut, men den är grön. Och den undvek vi helt och hållet. Och här är sandbank. Och någonstans där måste vi ha kört upp på sand. Det var ju stigande högvatten, så det gjorde inte så mycket. Och sen tog vi oss in där man mest ser sand. Där är en fåra bakom sandbanken. Folk som plockar såna här knivmusslor. Och sen en liten bit till. Och där borta ligger vi nu. Här hittar vi gratis wifi på portugisernas ljugarbänk i Alvor. Där sitter gamla pensionerade fiskare och berättar om tider som har gått och varit. Och storfångster. Skugga var där med. Riktigt skönt och mysigt. Då får våra vänner på Trull lite hjälp in i Alvor. De gick på grund 2 gånger. Med sin 1,80-köl. Lite lurigt att komma in här. Nu så kommer vi inte dit. Vi seglar tillbaka till Portimão, lagt oss utanför Faragudda som är bara andra sidan floden här från Portimão. Vi har en kyrka bakom oss. Den slår varje timme och så slår den en gång varje halvtimme och ibland slår den lite däremellan. Det händer lite då och då att vi tar tag i våra kroppar och tränar lite.
Är det min? Tack! Och i Portimao's dry dock finns det tvätt. 4 euro 8 kilo. 8 euro 18 kilo och 2 euro för tork. Det är kanon. Så ligger man i båtjarden kan man tvätta. Eller om man ligger ute på ankare på svaj, kör man in till dingidocken, gå upp och tvätta. Nymt. Och så finns här Sopromar. Man handlar båtfärger. En annan träningsform vi har det är att handla mat på Lidl och sedan asa med det till båten. Det kom in fler och fler svenska båtar till Portimao. Här träffades vi på Praia Grande, hade lite strandpaddelturnering och strandhugg. Stand-up paddleboard syns på nästan alla segelbåtar man möter. Det är ett väldigt skönt och rogivande sätt att ta sig fram på vattnet. Här ligger vi tryggt. Där borta ligger Trull & Company. Där.
här sitter vi och äter frukost i godan ro. Medans några som underhåller fiskebryggan där glömde få töja sin båt. Så nu ska Alf köra ut och hämta den. Som tur är blåser inte så mycket. Jag stod där och knäckte väck musslor ifrån den här flytbryggan och glömde helt av sin tender. Alf to the rescue! Han hade stålman t-shirt, men det är du som är den riktiga stålmannen. Ja. Come on, Enya. Nu ska farfar gå in på toaletten och så tar han med sig en sån här sagobok om en båt, sa en odyssey. Gå in här, kan jag sitta här och läsa i denna. Hej då! Hej då! Det blåser. Ska du ha salt? Ja, men det är nog en sån jävla krabba. Det är nog en krabba, ja. That's a crab. He's the one that squirts. That's what we're looking for.